för Visum Cruising 2025. Cruisingen drar igång 19.00 och går till 21.00. På kvällen är det liveband på hotellet. Det är de stränga som uppträder och är på scen 22.30. Och det är 100% Eddie Meduza-låtar som levereras. Kom igen nu då! Jag ser i botten, nu drar vi igång. Stålar i lomman och kvällen är lång. Jag ser i botten, nu åker vi. Cruisingen arrangeras tillsammans med Crossbone Cruisers från Hultsfred och Hotellbank. Jag ser i botten, nu drar vi igång.